Men det är vår simtränare för hundar som du lever på då, ska man säga. Ja, lever. Man får en sticka gris som betalar en jävla annan. Han gör ju som hobby. Inget i världen. Inget skratta lagens ungdomar. Men, kom. Är det då någon av de här som kommer bli den framtida stjärna, tror du? Ja, vi har ju då plättar. Hon är ju maratonsimmare som ni ser. Vi satt på hårt här. Det är bra att hon kan hämta saker under vattnet, utan naturligt går. Men du, det där bruna ser lite trött ut. Ja, det är väldigt. Tycker du inte att det ser lite trött ut, den här bruna? Ja, det är mer, hon tar det i lugn, va? Kallas ju sengångarna. Ta i sengången med den blås, va? Hör du, vad är det som händer här nu då? Va? Vad är det som händer här nu? Varför ska hunden inte simma då? Och då kommer alla tarmar och kommer på rätt plats, du? Ja, vad fan. Det var ju svarta hunden där borta. Hon är på mig med alltså. Hon är vila helt själv där borta. Ja. Åh. Men du, den där vita, den rör sig bara hela tiden. Ja, alltså, hon är speciell. Hon och vattnet. Hon tror att hon är en säl. Ja, säl. Åh, vad den blaskar du? Ja, men då tackar vi så himla mycket för studiebesöket. Ja, det var så mycket så. Ni välkommer åt det, va? Ja, tack. Ja, så nu har ju du simmat din hund klart här ju då. Du tror du att den kommer bli väldigt stark då, eller? Nej, då hon är ju fortfarande en sengångstyp av hund, va? Med neurotiska störningar, va? Så styrka vet jag inte om vi bygger, men måste trötta ut sarskärringen lite, va? Så hon inte orkar vara jobbig på kvällarna. Ja, det är bra är det i alla fall. Vi måste ju bonda lite också, jag och hunden liksom. Relationen måste vi bygga. Ja. Men vadå, man bondar då inte när man bara ligger hemma på soffan med hunden nu? Nej, du vet ju, hon är ju en sakkärring som de flesta, va, så kärringarna blir sura, va, om man bara ligger hemma på soffan hela tiden. Det är ingen som tycker det är exciting, va, så måste komma ut och göra något och man, ja, men du vet, liksom känna den där samhörigheten av att man gör något tillsammans, den ena försöker dränka den andra eller ja, något i den stilen, va. Men det gör man så här då med alla hundar? Att man bondar då på det här sättet? Ja, alltså det är lite olika från hund till hund. Som vi hör där bak nu, va, så har vi en hund som vi kallar Grinden, va. Hon bondar man genom i soffan. Men varför kallar du den hunden för Grinden nu? Ja, det hör vi ju, va. Den gnisslar ju. Den gnisslar sin helvete. Hon har aldrig käft. Nej, det är nog fel på den. Hon föddes så. Problem med stämbanden, du vet. Det konstant kommer upp magkyra på dem så blir gnisslan i dem. Det är hemskt, va? Hemskt. Är det många hundar som lider av det här, tror du, eller? Ja, jag vet ju inte riktigt, va. Det är, många hundar får ju det genom jävligt dåliga förare, va. Förarna kan aldrig hålla käft, få käft på hunden, va. Det kan man störa sig som fan. Men du, då kan man alltså donera då pengar för att få hundarna att tysta. Du som du har en liten fond och starta då, eller? Ja, alltså känner ni att ni vill donera till mig så kan ni få mitt konto och bara sätta in lite. Det går delvis då till hundarna, sen till stor del till köpa en ny bil istället. Det mesta går till, men det är bättre för hundar. Då kan vi bonda genom att köra tillsammans. Så det är ju ändå för hundens bästa som ni donerar pengar då.